en ut nytt kök och en ny polska. Jag är Daniel Kock, har varit kock i 30 år, vet inte vad kock är. Idag har vi en engelsktalande person med oss som måste snacka engelska. Hon heter Magda Da Vinci. Hej! Hi! How mår du today? You're more good. Du mår good? Yeah. Okej. Vad har vi gonna koka här in the kitchen idag? I don't know, but it's something with paprika. Ja, paprikagryta ska vi göra idag. Så här har vi råvarorna. Röd paprika, orange paprika. Ännu en orange paprika. Du måste filma där! Orange paprika och gul paprika och röd paprika och en lök. Sen har vi svartpeppar, salt, mjölk, paprikapulver och olja. Bra. Så. Vad har vi gått i starting with här i köket? Vi kan backa lite. Backa. Vad har du gjort med ansiktet? Vad har du gjort med ansiktet? Du är helt skäggig. Ja, det är klart jag är skäggig. Vad tror du annars? Ska jag ha en jävla babyface eller någonting? Okej. You can starting to hacka the röd paprika. Och I can start with the grön paprika. Så titta vad stora de är. Stora paprikor. Very big paprika. Fina paprikor. Oh, we have to start it to cleana dem. Fetish dem. Varför filmar de mitt öra? Filma inte örat. Tror du det är en jävla naturfotografering här? Vi filmar inte oss samhället på. Här det filmar vi matlagning och högsta kvalitet. Hacking, inte sova nu. Hacking fri paprikor. In smal bitar. Och då börjar vi med carving ut the middle of the paprika. Du ska inte leka där. How to do it? Ja, du tar en smal kniv. En smal kniv. I have a small knife for me too. Here is a small knife. Kan du sluta? Du ska varken leta i lådor eller något annat. Du ska endast filma vad vi gör. It doesn't working. Of course it's working. Of course it's funkar. Yeah, take that knife you find bekvämt. Nu startar vi här. Genom att skära ner här. Så skär vi runt mitten. Och så får vi lättas ut mitten. Du ser frågsam ut, B. I have forgot her namn. What was your namn igen? Do you really forget my name? Yeah. Margaret. Okay, Margaret. Yeah. Sen så måste... Snälla du, skärp dig för fan. Sen måste du skölja mitten för det finns kärnor in the middle. Så jag sköljer in vid vatten. Like this. If I carving ut i mitten, you can hack the paprika. I do not care if do it or not. You're hacking the paprika in small pieces. Okay. Have you had paprika before? Not yet. I always used chili before. Chili? Uh-huh. Yeah, but fantasy att det är one chili. Yeah, okay. Imagination. Jag vet att jag existerar. Filma där. Där. Hon skrattar åt dig och du är så jävla löjlig.
Jag tror jag skar mig i näven. Kan du sluta och hålla ta på mig? Jag är inte ett litet barn. Om inte du slutar nu så kommer jag tvångsmata med de här efter filmningen, bara så du vet. Men sluta! Kan jag få gå och lägga mig? Like kan jag få gå och lägga mig? Nej! What did you saw? Oh, how do you say if I cut it like this? Yeah, that that become bra. It's good. Medan vi hackar gurkorna så tar vi en kort reklam. Gurka? Så här gurka. Nu är han blind också. Nej, det är paprika. Detta är paprika. Du sa gurka. Detta är paprika, sa jag. Medan vi hackar så tar vi en kort reklampaus. Plus att jag ska diskutera med fotografen. Ska återkomma innan vi har hackat alla paprikor. Du kan bryta. Tror du att jag ser allt? Kommer till Daniel Kock. Nu har vi hackat paprikan. Och paprika, och ännu ner mer paprika, och lök, oj. En halv lök. En halv lök, vitlök. Så, här har vi gryta med typ 2 matskedar olja. Skit, det tar vi upp sen. Vill du ha det i maten eller? Vill du ha golvsmak? Ja, det är gott. Säger jag bara. Så, nu ska vi bara vänta på den här blöv. Varm. Ja, vi kan berätta lite här. Margareta! Ja? Inte Margareta. Var det inte Mariam eller något sånt konstigt? What's your name now again? Can call me Margareta, it's okay. Okay, Margareta. Mm. How long have you been in Sverige? Almost 5 months. Almost 5 months? Yeah. Okay. Do you gillar Sverige? I like that. What is the best with Sverige? The environment. Huh? The environment. The nature. Naturen? Men det är ju inga löv av det tre. Det tre är ju nude. Yeah, but it's... Vad är du på väg? Vad är du? Det vi köpte något jävla krimskrams här från det skor. I alla fall, det här börjar bli varmt, så nu ska vi put in det stuff in det gryta här. Ja. Yeah. Vill... Och paprika? Allt. Ah. Everything. Mm. Nu ska vi bara ta fram receptet här så vi vet vad vi ska följa. Din är så ny fån. Han kan det teknik bättre än jag kan. Ooh. Yeah. What is that? That is, what is that for kind of telefon? Xperia. Sony Xperia. Ooh, Sony Xperia. Cool. Yeah. He's just a Polish. He don't understand. So he's not a pojkvän material. Oh. Okay. Okay, let's put in the stuff here. Mm-hmm. You can take that. Everything going in here. I det gryta. Jag tror dessvärre vi inte kommer att få plats till detta. I don't think we're going to get plats till det. Vi tar lite vätska först. Så mycket vatten. Kan ni röra runt här? Ja, yeah, of course. Du är så grisig, alltså det är... Yeah. Now you see how we are. Kan du sluta äta? Nu ska vi ta mjölk
i den här grytan. Okay. Mjölk. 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 Right there? Yeah. Oj. Hon fick lite mjölk på näven. What you do? You can tvätta hand. Tvätta hand i vask. No, not milk in my face. I'm going to stink like a Olle. Wash your hand in kranen. Yeah, wash your hand. Yeah, wash your hand. Inte du din folk, jag får inte gå. Försöker du leka Mohammed för? Aj! Sluta stänka! Här söker jag agera professionellt och så gör du så att jag stänker mjölk över hela jävla köket. Snoppa ner. Det var hemskt vad de här ska vara. Komplicerat mög. Men kan du sluta och leka Rambo? Backa! Så, rör runt. Nu slutar du, förstår du? Salt och peppar. Jag tror de ser att det är svartpeppar. Den här är också inlillad med något plastunderlag här. Jag vet inte riktigt hur länge det här ska koka. Vi bara kör på. How is going? Everything's going well. How you doing? Can you eat me skew? I'm missing it well. Yeah, vi kan öka det värme lite bit. Så ja, medan vi tar och väntar på det här ska koka upp, jag vet inte hur länge, men någonting ska det koka, eller hur? Ja, så tar vi en kort reklampaus. Alltså, du är så jävlens trög! Grytan är färdig, men vi glömde meddela en grej, att vi skulle ha ris också. Och den största experten på ris här är hon, Margarete. Nu ska vi se, nu ska vi kika. Ja, du äter ju barn på barnportion. Så du får ha en liten skål. Jag vet att du... Sluta nu! Och här har vi två stora skålar till mig och Margarete. Får jag fråga dig en sak? Vad är spännande med att filma botten? Vad är spännande med att filma tallriksbotten? Ja, det är fascinerande. Vad är det som är fascinerande med det? Hur de har tillverkat kålet. Är du tallrikssexuell? Varför filmar du ett klädställ för? Det är inte något tittarna vill se. En gammal grej som man hänger upp kläder på. Titta där. Där har vi något fascinerande. En människa som kan koka ris. Hon är både polack och asiat i blodet, så hon är bra på att koka ris, eller hur? Ja. Jag är god om cooking ris. Och så tar vi lite vatten här. Men sluta filma så nära.
Jag fattar inte varför jag behåller det under alla dessa år som de betett dig som en jävla då filmat. Så blir jag gråskäggig och gråhårig och skallig på samma gång. Är det därför du inte orkar draka skägg? Nej, det växer fortare ju mer jobbig du är. Vi startar kuggen! Hela tiden! Åh, vad du är äcklig! Kolla där! Vad duktig hon är på att koka ris. Istället för att koka på traditionellt vis använder vi sin. Så du drar fast i botten. Jag får kräkreflexer på dig alltså. Inte sova nu, sa jag! Nu är vi äntligen klara här och ska sätta tänderna i denna gryta. Kolla vad glad polacken är. Ja. Ja. Och Margarita, what do you think about this? Do this look? It smells so good. It smells so good. Okej. Okay. Vi återkommer när vi har ätit och då ska vi bedöma hur många hallon vi kan få av 10 möjliga. Då kör vi. Sluta det! Så ja! Nu har vi kommit till den traditionella betygssättningen. How many hallon of 10 possible hallon do the matret get? Mm, much more. Yeah, but how many hallon of 10 possible? Six hallon? Mm. Do it taste good? Very, very good. Ja, I am beredd att ge den här soup. Sju hallon av 10 möjliga. Hur många hallon gör du? Alltså han är så fascinerad av det. Nu är det slut på detta, ditt lilla helvete! Kom hit!